Was gut? Jag var ihop med en kille som sa att han älskade mig. Han sa också att han skämdes över mig. Han sa att det var äckligt att jag hade hår under armarna och att alla killar tyckte som han. Jag var på en Peter Guldfest i Svenska Grammofonstudion i Göteborg. När en välkänd svensk artist kom gående förbi oss. När han passerade mig kände jag plötsligt hur han tryckte in sin hand innanför min tröja och BH och klämde tag om mitt ena bröst. Jag var 15 och gick sista terminen i nian. Vi var vänner, han och jag. En helg kom han hem till mig för att kolla på film, sånt som vänner gör. Jag somnade mitt i filmen och vaknade av att han har sina händer innanför mina trosor. Jag visste att han hela tiden ville någonting mer med vår vänskap. Och han visste att jag inte ville det. En kväll så sov jag hos honom, som jag hade gjort så många gånger innan. Och vaknar upp morgonen efter, utan trosor. Han pressade mig till att raka mig mellan mina ben. Han började ha sex med mig och jag kände att min kropp inte var min. Att den var hans. Någon vecka efter så åker jag lugnt till skolan själv. Från ingenstans börjar jag känna någon bakom mig som börjar komma närmare och närmare. Jag känner hur hans hand går ner i min ficka och försöker ta tag i min hand. Jag och mina tjejkompisar skulle till ett event som vi alla sett fram emot väldigt länge. Vi alla var lika exalterade. Efter ett tag kommer en kille fram. Han ställer enkla frågor om mitt namn och vart jag kommer ifrån. Han började säga att jag liknar andra light-skinned kvinnor som jag inte alls liknar, så jag vände mig om. När jag var 13 år så åkte jag och min jämngamla kompis på en kryssning. De är 20 och är på företagsresa. De ska bli så jävla fulla. När ena killen skickar över flaskan till mig tar jag en liten sipp. Varpå han tittar på mig och säger, jävla mes, ta lite mer. Och då gör jag det. De står i en grupp i vägkanten. Det är tydligen deras kafferast. När jag går förbi dem busvisslar de och ropar. De blir arga eftersom jag låtsas inte hör dem. Och börjar skrika att jag är en jävla fitta. Jag är 18 år och jag prövar på Dramaten. På premiärfesten ska alla sätta sig ner för att regissören ska ha tal. Jag får inte plats någonstans. Den 50-åriga fastanställda skådespelaren säger att jag kan sitta i hans knä så länge. Då känner jag hur han tar tag i min rumpa. Jag börjar skälla ut honom, men han ler bara nonchalant och säger då... Vadå? Det var ju bara en komplimang. Jag kunde inte hålla mig. Jag skriver ett privat meddelande där jag berättar vad som har hänt, varför jag tyckte det var obehagligt. Han skriver att jag är en patetisk, feg liten människa som har fantiserat ihop den här händelsen. Och då berättar han vad han har gjort. Han har haft sex med mig när jag sov. Plötsligt börjar en av dem springa. Rakt mot mig. En vuxen kar i full fat med en hotfull min. Ena killen ställer sig framför dörren. Ett snabbt hångel så får du gå ut, säger han. Jag säger nej. Jag skulle kanske kunna springa undan honom om jag vore ensam. Men inte med barnvagnen. Men då tar han tag i mig och håller fast mig i sitt knä. Och börjar sjunga prästens lilla kråka. Det blir som att han torrknullar mig bakifrån. Och så skrattar alla andra män vid bordet. Och det värsta kom senare. När jag berättade för min dåvarande pojkvän vad som hade hänt. När han någonstans rättfärdigade den skammen jag kände. Att han inte tyckte att det var min kompis fel. Jag hade ju ändå sovit hos honom. En av våra gemensamma vänner kom till mig och sa att jag borde tagit tillbaka anmälan innan det gick för långt. Hon menade att det jag gjort kunde förstöra hans liv. Två av kommentarerna jag fick var... De tyckte ju bara att du var snygg. Du kommer att sakna uppmärksamheten när du blir gammal och ful. Jag tänker att det här händer väldigt ofta. Tyvärr. Det, en annan jobbig sak är ju med det här att det skulle... Jag känner att det här, ja, men det här skulle kunna varit jag, liksom. Jag skäms. Jag tycker att det är en fruktansvärt vidrig text som sätter fingret på att
vi fortfarande inte har kommit längre. Ja, men jag tänker väl, alltså... Vadå, du blir väl kallad hora bara för du inte vill ligga med killen, liksom? Eller att killar väljer att göra vad som helst, för det är bara en tjej. Det här är en liksom stor strukturell ordning. Det blir så tydligt att förväntningar på killar också leder till så sjukt obehagliga saker. Där också grabbar backar varandra istället för att ifrågasätta. Det viktigaste egentligen långsiktigt är att vi män börjar prata med varandra. Att våga säga ifrån, våga säga till, våga yttra sig, våga höras. Att det inte ska vara tabu. I att se de här orättvisorna som ändå existerar. Jag tycker att det är misstolkat många gånger. Att maskulinitet handlar om hur mycket guns du har. Och hur mycket du är manlig. För mig handlar det om att egentligen det är en mänsklig faktor. Att handla om att ta hand om sina nära. Att mammor och pappor inte ska behöva säga till sina döttrar att vara försiktiga när de går på en fest. Utan att det är männen och killarna som måste ta ett steg tillbaka och se till att skapa den tryggheten att ingen behöver känna på det sättet. Maskulint ansvar för mig betyder att killar tillsammans pratar om frågan, pratar om sig själva och pratar med varandra och också tillsammans ser till att yngre grabbar får alternativ. Att min brorsa idag som är 14 också får veta att han som kille kan vara på flera olika sätt. Det finns ingen bestämd mall för hur han ska vara.